Vi är tillbaka i Create Astral. Prata. Bra intro, Davan. Duktig pojke. Det är ett chill modpack där vi börjar med Create och arbetar oss uppåt med maskiner för att slutligen komma dit upp. Eller ja, på andra sidan är ju månen. Men när vi ska upp till himlen. Det finns Ad Astra i det här. Och Create. Och de har gjort om väldigt många recept så att det blir lite svårare. Det är lite klurigare. Jag fixar den här maskinen. På tal om ingenting. Det jag behövde göra var att flytta bak där ett steg. Så där den gör här att man lägger in sand i den här. Det kommer ut på rullbandet och sanden blåses. Sanden blir till clay. Nu vill jag klura ut ett sätt hur man gör andesite. Och jag tror jag vet hur. Vi kan nämligen göra en stenfarm med lava och vatten, ni vet. Och sen ha ett andesite-block under. Och det är inte ett vanligt andesite-block, utan det ska vara någon sån här compressed. Double compressed, tror jag. Ett sånt. Sen kan man ha triple också, tror jag. Men det vi ska göra är att leta reda på lite lava. Och då måste jag ha en till hink. Frågan om vi ska göra två stycken lavamaskiner, kanske. Det vi kan göra är att springa rätt ner i världen. Men det borde ju finnas någon lavapöl någonstans här, va? Eller? Där har vi lite lava. Ditåt. Jag har ju inte kutat ditåt. Fast det känns helt som att man lika gärna bara kan kunna gå ner i gruvan och kötta. Här har vi lava! Och bara ta sig upp igen. Jo, jag hittade lite diamant också på vägen. Så det var ju alltid trevligt. Men du vet det att här nere har jag lava om jag skulle behöva det. Då drar vi upp, tillverkar lite borr. Och nu jäklar ska ni få se. Vi ska göra lite mer gummi här bara. Slänga i. Ah! Där, så. Så vi mixar det här till gummi. För det vi ska göra är rullband och funnels. För då ska vi se. Då ska det gå in sand i den där då. Och vi ska pulverisera grus till sand. Och vi ska pulverisera kobbel till grus. Det är inte lätt. Vi måste göra mer mills. Såna här ska vi. Millstone. Så, nu har jag spenderat en bra tid med det här. Jag måste bara få igång lite med kugghjul och sånt också. Sen jäklar. Här har vi en stengenerator. Det sitter en borr här som borrar skiten. Och en fan här som blåser in det ifall det skulle fastna. Blåser in det på det här rullbandet. Och sen går det in i en millstone som ska förvandla det här till gravel. Men jag måste få igång det här också med kugghjulen. Och från gravelsen så går det in i den här som förvandlar det till sand. Och sen då in i den här som förvandlar det till clay. Men eftersom jag har en double compressed andesite här så blir en del block andesite. Och då kommer den försöka att lägga in det i den här barreln här. Om det är möjligt. Jag tror nämligen att jag måste ha en wrench för att byta håll på den där jäken. Eller så kunde jag göra kanske. Åker in nu. Kom igen då. Yes, den åkte in! Man håller in shift och högerklicka. Då vänder den sig om. Åh, gud vad tur. Okej, så nu går andesite in här. Det är inte den snabbaste maskinen. Men den gör sitt jobb och låter den bara stå här så har jag liksom gratis andesite och clay. Och nu är frågan, hur ska jag dra kugghjul till de här två? Jag kan göra så och så. Går det att ha bält på sidan så? Ja, det gick. Åh, då behöver jag väl bara göra så här va? Men, nej, overstressed. Ah! Okej, jag behöver en egen maskin till de där två. Men vad tusan, det kan vi väl fixa. Så, ett eget vattenhjul gjorde susen. Måste vi ha kugghjul in i den där också. Men det fixar vi. Det är bara ta bort den där och trycka in kugghjul. Så! Nice! Kolla nu millar vi skiten här. Så nu kommer det in kobbel här. Och ut ska det komma gravel. Och från den maskinen så ska det komma ut sand. Och sanden blåser vi. Och det finns en chans att när man blåser sand med vatten att det blir clay. Nu har vi bara 7 stycken här. Den här kan bli clay eller så kan det inte bli någonting. Det blev ingenting. Men det finns en chans. Och nu är den klar. Vilken jäkla maskin jag gjort. Fy tusan. Alltså. Jag är lite imponerad av mig själv faktiskt. Att jag lyckas kolla ut det här. Så medan den här köttar då. Vad har vi gjort här? Millstone. Yes. Och med kugghjul. Och gratis vattenhjul också. Wow. 3 stycken. Det var bra rewards. Ett uppdrag här är att klonka 10 stycken järn. Då får jag kött. Och andesite casing. Och sen kommer vi vidare hit upp till
alla de här grejerna som jag redan har, som jag kan få grejer för också. Oh, man får mat för allting. Och även där iron pickaxe. Jag har ju bara en kopparpickaxe idag. Fast det är diamant på den i och för sig. Men om man gör en järnpickaxe istället och börjar tinka med den, då går det igen i snabbare hugga. Varför har den fastnat här för? Går det för snabbt eller? Är det för mycket kobbar här? Den här går för långsamt tror jag. Vi kan snabba upp det här i och för sig genom att vi kör stort kugghjul till litet kugghjul. Och det här borde duga. Overstressed. Ah! Syndet att jag behöver ett till vatten nu. Jag har i och för sig. Jag fick ju. Så man vill köra supersnabbt på båda. Man har varsitt stort vattenhjul här. Så! Nu borde det gå ganska snabbt i alla fall. Men man vet aldrig. Alltså det kanske är den här som är för snabb. Ja, för jag tror att den här är jäkligt full med kobbel nu. Ska jag kunna gå in till flera såna här? Ja, men nu går det ganska bra. Alltså det kommer att komma problem. Eller så kanske den är perfekt optimerad nu. Hur går det här då? Jag har 9 clay. Ja, det går ju så jäkla långsamt. Men det är alltid någonting som inte ska funka som det ska. Jo då, det här går bra. Titta, det ligger inga föremål nu på rullbandet. Det här går jättebra. Stå, jättenöjd är jag. Är det dags att börja med supertinkers kanske och smälta saker och så? Just det, jag hade mina 10 sheets här, glömde dem. Så kan vi klicka för den. Och då låser vi upp det andra. Undrar om jag behöver göra alla de här 5 för att kunna låsa upp grout. Här har vi en ny grej från, vad heter den här? Create Crafts and Additions. Jag har inte använt den här. Rolling Mill heter den. Och det här är tydligen någonting som man kan göra kablar och stavar. Va? Men den behöver vi inte precis nu. Men oh, gräs? What? Varför fick jag gräs? Vi ska klicka av alla de här nu så att vi får dem. Oh, just en bassin ska vi ta också. Där var den, ja. Måste kryssa av alla de här så att vi kan komma upp till grouten. Så, nu är vi på grout. Och grout. Oh, jäklar, vi får grejer. Snifferägg! Ska vi få en sniffer? Den har inte ens kommit ut än. Den här nya mobben. Okej. Okay. Grout är andesite, zinc och gravel i en mixer. Aha! Det var inte så svårt, du. Men dyrt. Skitdyrt faktiskt. Så gravel, andesite och zinc. Kommer ta ett tag, men den mixar och mixar. Och till slut kommer man få grout. Och det ska vi göra en ny ugn av. Är du klar nu? Fick vi grout? Nej! Var det? Nej, men den har gjort flint av allting! Dumme grej! Så jag får inte hälla ner graveln först. Mycket får vi förresten per sån här? Vi får, aha, 8 per 8 gravel kan man säga. Jag behöver ju 32 stycken för att låsa upp allt det här. Det här är skitmycket grejer som jag kan behöva. Så det vill bara gå ner och gräva efter gravel igen då. Jag borde ha en egen sån här kobbelgenerator som bara gör gravel åt mig. Så 4 zinc, 4 andesite och sen resten av graveln. Och så blandas det. Förhoppningsvis så ska det funka nu. Är klar? Där har vi den! Grout! Och kolla in det här, nu kan vi låsa upp kapitel 2. Plus att vi får, åh gud vad grejer. Och ett snifferägg. Var ska vi sätta den då? Ett snifferägg. Det är jäkla konstigt. Vi måste typ stänga in den så att den inte smiter. Så vi gräva ett hål åt den bara kanske. Jag har ju ett kossår så jag kan väl lika gärna ha ett snifferhål också. Den får bo här. Bah! Åh vad fint! Sniffur. Hur lång tid tar det här att växa upp då? Växa upp snabbt. Tack för att ni kikat. Lämna gärna en kommentar om vad ni tycker om modpacket. Görs någon gång. Hej då!